Det bästa med den här helgen har ju att få se många handbollsinspirerade och duktiga ungdomar som har fått ja, men visa sin bästa sida. Och förhoppningsvis träffat mycket nya och gamla bekanta också. Och haft en rolig handbollshelg. Ja, jag instämmer. Alltså engagemanget, viljan och drivet hos alla spelare. Sen går det inte alltid vägen och sen i nästa match kanske det släpper lite. Det är kul att se skillnaderna. Det ska bli jättekul att se slutspelet också när det blir, oavsett vilket slutspel man spelar, så blir det lite mer viktigt att vinna matchen i slutet. Det kan också bli lite annorlunda, ett annan press. Kul att se alla människor. Man träffar alltid på någon, man kan inte gå inom korridoren utan att stöta på någon som man har spelat mot eller haft som tränare eller tränat. Och alla duktiga ledare, det är första gången vi som team också jobbar. Också varit väldigt roligt. Så att, ja, vi är halvvägs, mycket kvar. Så att det bästa kommer förhoppningsvis. Yes. Så att få chansen att se så många under en ganska komprimerad period som Sverigecupen innebär är ju jätte... Ja, men jätteviktigt för oss och ett bra sätt för oss att se många spelare i matchsituation och många matcher också. Så att alla spelare får en chans att har man en dålig match första så kommer det snabbt en till. Så att man får många möjligheter att visa upp sig, tycker jag. Sen hade det hade varit svårt att se spelare från alla landskap så här smidigt utan Sverigecupen. Det hade blivit... Ja, det är klart, resor i sig hade säkert gått att lösa, men det här är ett kul sätt att se alla på samma ställe och lite handbollsfest. Det är alltid kul. Det vi tittar på under matcherna är en mix av saker egentligen. Det kan vara allt från tekniska detaljer, egenskaper, förutsättningar till fysiska sådana. Attityd, engagemang är lika viktigt det. Alltså hur man gör andra bättre, likväl som man är farlig själv. Potential. Ja, man kan se att alla utvecklas ju i olika takt. Mm. Om vi kan se någon som kanske inte är där riktigt än på olika vis. Men vi ser att det finns någonting som gör att vi blir nyfikna. Så det är också någonting vi uppmärksammar. Ja, det finns många olika saker som väcker intresse. Ja, men det som väcker intresse liksom på olika sätt. Ja. Hur vi lägger upp för att hinna se. Vi ser ju alla matcher flera gånger, eller alla lag flera gånger. Men då får jag nog, det är nog främre att se till logistiken där. Nej, men pusslar och ser, nu när vi börjar närma oss slutet av dag två så ser vi ju om det är något lag någon av oss inte har sett så ser vi till att se det. Så att alla har sett alla lag utom en ett. Gång. Ja, alla lag utom ett. Ja. Redan, så att, och yes. Det ska vi justera ikväll. Yeah. Så att innan morgondagen börjar har vi sett alla. Det som väntar i vår är riksläger. Riksläger 1 i april här i Nyköping. Sen i juni så är det riksläger 2, också det här i Nyköping. Sen för dem som imponerar så pass mycket att de blir uttagna till IOC så är det då European Open Championship i Partille. Vilket, om jag gissar rätt, är sista gången det spelas IOC för den åldersgruppen. Så de här får ju chansen att vara med om det i så tidig ålder. Sen kommer den flyttas upp som man spelar i en äldre kategori sen. Det kommer också vara uppsamlande dagar för de som kanske inte lyckas här eller inte blir uppfångade här. Så att vi kommer att se en... utöver de 60-70 vi ser på riksläger kommer vi att se ytterligare en 60-80 spelare i augusti-september någon gång skulle jag tro, nästa år, som det ser ut. Så att, mycket handboll som väntar.